Dagens personalinformation gäller en återblick på företagets verksamhet. Vi har ju haft en tuff tid. Vi är tvungna att säga upp personal. Åh, jävla idiot, det är du bara som du är! Fuck, jävla CP! Fan! De träffarna som vi har här nu, de ska hjälpa er att få upp självförtroendet igen. Välkommen till mitt företag. Varför vill du jobba just här? Men vad gör du med pappa då? Pappa är vuxen. Vad ska vi göra med pappa? Du pratar till och med sämre svenska än jag. Så kallar de mig för svartskalle. Så, jag tror det kom fel ut. Alltså, jag tror inte han menade så.